Hallå, är det Kalle? Ja. Ja, hallå, det är Stefan. Ja, hallå, ja. Ja. Hur är läget? Jo, det är fint. Ja, men mig också. En solig sommardag i juli 2014 tog jag, Stefan Björnberg, bussen från Malmö till Lund. Samma resa gjorde jag en kväll i mars 1981. Den gången var det för att hälsa på hemma hos min idol, Kalle Pedal. Den där mörka och kalla kvällen möttes vi vid hastighetsskylten där borta. Men eftersom jag missförstått så stod jag först och väntade på en annan plats i närheten. Men efter att jag ringt till Kalle, som då hunnit hem, så kunde jag leta upp rätt plats. Och efter en liten stund kom Kalle cyklande. Tillsammans gick vi den korta vägen till huset där han bodde. Det var i det här huset på Plommervägen 12C i Lund som Kalle bodde när jag besökte honom 1981 för att göra en intervju. Jag hade gjort ett par intervjuer med honom tidigare. Och nu så var det så att jag hade fått en uppgift i skolan att göra ett arbete om diskomusik. Och då tänkte jag att ja, men då kan jag intervjua Kalle Pedal för han har gjort en diskoparodi. Ganska långsökt och intervjun blev inte bra. Det berodde på mig, inte på Kalle. Han svarade vänligt på frågorna så gott det gick ändå. Hej och hjärtligt välkomna till det här programmet som alltså ska handla om diskomusik. Och som vanligt när det handlar om musik så finns det en person som jag absolut inte kan låta bli att intervjua. Kan ni gissa vem det är? Det sitter en ung man här framför mig. Kan du gissa vem jag inte kan låta bli att intervjua just nu? Ja, jag kan inte gissa. Nej. Du kan tala om att det är Kalle Pedal och det var han jag hörde just nu här. Och jag ska börja med att ställa en ytterst intelligenta frågan. Vad tycker du om diskomusik? Det kommer två ord för att svara på den frågan och det är uttömt dig för all framtid, diskostick. Jaja. Då håller du alltså med en viss svensk lärare om att diskomusik är verklighetsflykt? Ja, det får man väl säga, men det är ju en verklighetsflykt som är mycket värre än många andra därför att den smyger sig på om natten. Jaja. Men all musik är väl i stort sett verklighetsflykt? Ja, eftersom musik innebär ju att man skapar en viss rytm och försöker skapa en viss känsla för att påverka folk. Och i så fall är det ju verklighetsflykt. Men sen finns det ju musik som är politisk, va? Som är en uppmaning för att få folk att reagera kanske och göra saker, förändra. Va? Så att jag menar, all musik kan man väl inte säga som en verklighetsflykt. Men just disco, det är klart. Hur är det med din egen musik? Är det en verklighet eller flykt? Det är väl en kombination av både och, va? Därför att som jag ser det så att när man går på konserter och lyssnar på musik live, då vill man ju uppleva någonting utöver det vanliga, va? Och det kan man kanske kalla en verklighetsflykt därför att då bygger det mycket på publikkontakt, va? Att man liksom ska ha trevligt tillsammans, va? Jag menar om man går hem och lyssnar på låtarna lite mer noggrant och ger sig tid och analysera lite och så tror jag nog att det finns en hel del som man kan snappa upp och liksom tänka på. Det tror jag. Om man jämför din musik med diskomusik i stort, vilken tycker du är svårast att komponera? Ja, nu har jag aldrig försökt göra någon diskolåta. Vi har gjort en parodi på disco. Men det är också det enda, jag vet inte. Ja, disco, det är väl, och det beror på vad man inriktar sig på. Det är väl ungefär lika svårt att göra vilken musik som helst, va? Om man vill göra bra musik. Det är, ja, och sen är det frågan om vad man tycker är bra musik och vad som är dålig musik. Det är upp till det. Så jag tror inte man kan säga att det ena är lättare eller svårare än det andra. Det tror jag inte. Diskotexter, de brukar ju oftast inte vara särskilt viktiga eller engagerande. Varför tror du att de är så dåliga? Ja, om man ska säga att de är dåliga för att de är oengagerade, vet jag inte, va? Men disco har ju liksom, de har ju liksom inget budskap, de vill ju inte framföra någonting mer än ett ord, dansa, och det gör de ju ofta. Ja. Och de har väl inga ambitioner att göra någonting annat än liksom, ja, en 3 minuters snutt som är lättsam och dansa till helt enkelt. Vad är det med dina egna texter? Har de något budskap att komma med?
där tycker jag att där får man dela upp materialet i olika, för att vissa låtar som är självupplevda, som bygger på grejer och så, va? Där finns ju ett budskap i dem. Sen finns det ju andra låtar som bara liksom är en ordlek många gånger, va? Och andra gånger är det bara för att det passar, ligger bra, ett uttryck som ligger bra i munnen till musiken, va? Så att det är ju, det är väldigt olika för sig. Ja, jag ska alldeles strax fortsätta och snacka med dig om diskmusik och annan musik. Men först ska vi lyssna på en av dina egna låtar, nämligen den du nämnde nyss, Discoparodin I Love You. Vad är det du vill ha sagt med den? Ja, men det var ju då, den gjorde vi kanske, jag vet inte när vi gjorde den, 77-78 någon gång, som baksida på en singel, och då var ju disco jäkligt stort, va? Så vi gjorde det liksom som en parodi på att visa att man med mycket, mycket enkla medel kan göra en dansvänlig låt. I Love You, påpekade Kalle Pedal. Och efter att ha hört honom göra det undrar jag om du tycker att diskmusik är mindre värd än annan musik? Jag tycker det är så svårt att sätta etiketter på sånt, va? Säga att den ena musiken är mer värd än andra. Det finns det ju folk som gör, va? Som menar då att vi har till exempel Sveriges Radio och STIM, som menar att klassisk musik är mer värd för att man får mer STIM-pengar, mycket, mycket mer STIM. Om man gör en klassisk låt eller om man gör ett så kallat slag eller poplåt. Jag vet inte. Kanske man kan säga som så här att all musik är lika mycket värd. Det är bara det att vissa låtar är kanske populära 3 månader och andra är populära 30 år. Men det är ju sånt som ingen kan veta på förhand när man gör en låt, va? Eller ett stycke. Va? Eller en klassisk fuga eller något sånt. Det är ju ingenting man kan veta hur länge den ska vara populär eller omtyckt. Eller om den här överhuvudtaget ska bli det. Och sen säger det att den som har 10 års utbildning, hans musik är mer värd än den som har 10 minuter. Så det är ju, jag menar, det finns ju folk som inte har någon musikalisk utbildning vars musik jag själv tycker är jäkligt mycket värd. Alltså man ser till afrikanska musiker, va, som inte har, de har ingen alls, de har bara sin rutkänsla och den har de ju ärvt. Det är ju liksom ingenting de har kämpat sig till, va. Ingen utbildning de har gjort, ändå är de mycket, mycket duktiga. Så det med att säga att musik är mer eller mindre värd, det tycker jag är svårt, det tycker jag. Ja, men vad tror du om diskomusikers ärlighet? Menar de allvar med sin musik eller är de bara ute efter att tjäna pengar? Där är väl, det finns väl antagligen både och, va? Men man har väl ett exempel där en jazzkille har blivit producent. En verkligt bra jazzmusiker. En av han heter Jones. Heter han. Ja, det spelar ingen roll, va? Men han har så varit en mycket väl ansedd jazzmusiker. Och sen nu har han börjat producera discoplattor, va? Därför att han antagligen tjänar miljoner kronor på varenda skiva han producerar. Så det är inte så konstigt. Där kan man väl säga att han har kanske vänt kappan efter vinden, va? Men jag menar, det finns ju jazzmusiker i Sverige som är mycket, mycket väl ansedda, som inte kan leva på sin musik för det finns inga ställen att spela på. Och då är det frågan om vilka ambitioner man har, alltså om man vill spela eller om man inte vill spela. Vi har ju dansbanden till exempel, där många killar jag känner står och spelar låtar som de inte alls tycker om. Men de spelar hellre de låtarna än de inte spelar alls, va? Därför att de får göra, dels har de tillfälle att göra sitt eget material emellanåt, va? Och dels får de en tillfälle att spela. Så jag menar, diskomusik och så. Då kan man ju ifrågasätta alla musikers ärlighet. De som inte spelar bara det de älskar. Jag menar, det finns ju många artister som spelar gamla hits, va? Som de inte alls tycker om längre, men publiken kräver dem helt enkelt. Hur är det med din egen musikaliska ärlighet? Ja, men vi lever inte på det och så, va? Vi spelar bara det vi tycker om, alltså. Men det har vi liksom bestämt från början när vi överhuvudtaget började spela. Att vi inte skulle liksom satsa på att göra musik som folk bara tyckte om, utan göra vår egen musik. Som vi själv gillar. Och därtill, det är väl bara fråga om inställningen, hur man börjar helt enkelt. Om man börjar som medlem i ett redan färdigt band, va? Då kan det vara svårt om det till exempel är ett dansband, då kan det vara svårt då. Eftersom när man har vant sig vid det och byta stil, alltså. Det tror jag.
hade vi tur och slapp det liksom. Disco är inte bara musik, det finns ju discomode också. Hur skulle du vilja beskriva en moderiktig discofreak? Ja, det har jag faktiskt ingen aning om. Jag går inte på diskotek. Utan ja, de gånger vi är på diskotek, det är när vi spelar där och så. Ja, det är väl henne som har varit senaste, kan man väl säga. Det är väl så de ska se ut. Jag vet inte. Vad tycker du om en sån person? Ja, jag tittar inte så mycket på kläderna. Jag bryr mig inte så mycket om det. Det viktigare väl är väl människan, så väl, jag menar så. Bakom fasaden. Alla människor har sitt. Jag menar, det finns vänsterkläder, det finns högerkläder, det finns diskokläder, det finns punkkläder. Det finns mode för alla ju. Men det är liksom bara skilt. Det står ju, ja, en del av det står väl för tänkesätt, va? Men jag menar, det är ju det, liksom, man kan inte säga det, man kan inte bara säga det som en uniform. Jag menar, det finns ju, jag känner många trevliga människor som går på disco. Hur länge tror du att diskomusik kommer att kunna fortleva? Jag tror att diskon var där redan. Jag vet inte, men det var jag faktiskt övertygad. Att rocken lever och disco är där, alltså det trodde jag. Men är det inte så att diskomusiken på senare tid har börjat blandas allt mer med rockmusik och kanonmusik? Nej, men det liksom det man säger idag om diskomusik, va, det är liksom inte riktigt, va, utan från början så på diskotek, va, så spelar man all slags musik. Jag menar, när jag började, då är det väl liksom diskotek bara ett ställe där de spelar plattor helt enkelt, istället för att ha levande band. Det var enda skillnaden. Där fanns liksom ingen riktig diskomusik, utan den musiken man spelade mest då, det var soul, som jag fortfarande tycker jäkligt mycket om, va. Riktig soulmusik. Och sen, det var ju inte förrän på 70-talet här med diskomusiken kom, va. Och sen tog den liksom över allting, då var det bara disco, va. Men jag menar, i början spelade man rock, man spelade soul, man spelade pop, man spelade allt, liksom blues, allt. Som gick och dansade till, det var helt diskotek, det var ett ställe man gick och dansade till skivor bara. Men som du säger nu, att det har blandats upp mer med rockmusik, det tycker jag är en sund trend, va? Om man nu kan kalla det för en trend. Därför att det visar ju att det återgår mer och mer till sitt gamla målsättning, att man ska kunna liksom ha många grupper, va, på samma ställe och dansa, va. Det är det jag menar. Inte bara de som diggar diskomusik, utan även de som diggar rockmusik och så vidare och så vidare. Det tycker jag bara det verkar sunt. Har du din egen musik på något sätt blivit inspirerad av diskomusik? Jag menar, man lyssnar på mycket musik, va? Och man blir väl, som man nu gör, som jag ju lyssnar på mycket, verkligen mycket musik. Jag har alltid radion på och lyssnar mycket på Luxemburg där de kör mycket diskomusik. Och jag menar, det finns väl en hel del som man kallar för diskomusik som jag tycker är bra, va? Jag menar, Donna Summer och Barbra Streisand. Och hela den grejen. Men så man, klart man blir, vi har ju liksom inte gjort någon försökt göra någon trendig disk, en låt som ska vara trendig på ett diskotek, va? Det har vi inte gjort, va. Då kan jag väl berätta en liten grej som hände när förra året när jag var i Mexiko. Så blev jag inspirerad till en låt då, va. Men jag hade ingen gitarr och ingenting, va. Så att jag fick liksom gå och nynna den hela tiden, låten, va. Så jag skulle komma ihåg hur jag hade byggt upp den. Så kommer hem då och så börjar jag spela låten och så säger Bronco då, det är disco, vi ska inte spela den låten, säger jag då, va. Men de andra tyckte om den, så okej, då kan vi göra det. Men det var ju också en grej liksom, det var inte medvetet att jag tänkte, va, att det här är en disco-låt, utan det var en kombination av mexikanska rytmer och rock, va, som visade sig att det hade en disco-bastakt, va. Men det var ju mer eller mindre ett olycksfall i arbetet, kan man säga. Annars disco. Det är klart, viss påverkan får man väl, som sagt, va? Av den musik man lyssnar på. Men jag lyssnar ju väldigt mycket på rockmusik också. More modern. Jag menar, i USA är det bara hårdrock på radion idag. Alltså. Eller idag, jag vet inte, men jag var där i maj förra året. Och då är det bara hårdrock på radion. Och klart, de hade vissa diskostationer, men som man ser utvecklingen i USA går emot att innan så sände mellan 72, 77, 78. Sände 8 stationer av 10 diskomusik. Och idag är det kanske 3 fortfarande som sänder disco och 7 sänder rock. Country har blivit rätt stort i USA också. Så att, jag menar,
det är väl roligare i så fall om man kan blanda upp utbudet, va? Och inte bara köra en musikstil, köra den i 5 år, så köra den i botten och sen köra något annat. Sen är det tråkigt som i England också, man ser där de har trender i England, liksom ska-musiken, 3 månader. Och så innan det, då skulle man vara mods, och så höll det 3 månader. Och det är ju lite, det är liksom man försöker kramma ur så mycket som möjligt, verkar det kommersiellt av en grej. Sen bara kastar man den som en uppressad citron och sen nu ska det vara en ny trend. Och det är väl lite tragiskt. Jag heter Gördis Kamp, Kalle Pedal, bodde trappan under oss i flera år. Kalle var munter och skämtsam. Men ibland kunde det bli lite mycket på nätterna med spelningar med honom och Janne Knuda och några pojkar till. Var det att de spelade själva eller de hade stereon? Nej, de spelade själva och sjöng. Men efter en liten reprimand i trappan så upphörde de och vi stördes sällan av dem, utan det var bara trevligt. Kommer du ihåg det reprimandsamtalet, ungefär vad du sa och vad de svarade? Ja, det var så att det var väl vid 4-tiden en morgon som de fortfarande övade eller gjorde nya melodier. Och jag gick ner och knackade på och Kalle öppnade och jag sa det, nej Kalle, nu får ni sluta. Det är morgon, vi vill sova lite. Ja visst, sa han, och sedan så tog det slut. Det låter som att han ändå var en bra granne. Ja då, vi trivdes bra med honom som granne. Ja, jag heter Eva Karlsson och jag är uppvuxen på Plommonvägen och där bodde Kalpedal också. Jag minns att jag och min tvillingbror var oerhört stolta över att bo granne med Kalpedal. Och vi fick pins eller vad det heter och hans skivor. Jag tror i alla fall att vi fick till mosan och gräd inte fäsen. De finns nog kvar någonstans. Vi tog med det till skolan och visade för våra kompisar och vi var ju oerhört stolta över att vi hade fått de sakerna och att vi bodde granne med Kalpedal. Det gjorde er en aning populära kanske? Ja, det gjorde det nog. Och sen så träffades man ju i trappan och sa hej och han var alltid vänlig och trevlig och sådär. Det var en del musik och fester och så i den lägenheten, men det var inget som störde på något vis. Har du något minne eller någon känsla av att grannarna var störda av de här festerna? Nej, faktiskt inte. Inte alls. Han kanske var så charmig som man kunde inte bli irriterad på honom. Så kan det också vara. Och sen blev vi ju lite äldre och spelade också hög musik. Så att det minns jag inte alls som störigt. Du berättade för mig innan att du började spela piano själv. Ja. Och komponerade lite själv. Vill du berätta lite mer om det? Ja, jag hade någon idé om att jag skulle lägga en låt i hans brevlåda. För att jag skulle aldrig våga lämna över den live eller så. Men så jag knåpade ihop något. Men som tur var kanske så fick han aldrig den. För det var ju bara barnmusik liksom. Det var inget bra. Vad tror du Kalle hade sagt om han verkligen hade fått den? Han hade nog skrattat och ja, kanske kramat om mig eller något sånt. Men ja, jag vet inte. Okej, tack så mycket.